a different location. Var? Vi ska till stan, du sa att du skulle vara här. Stan. Var stan? Soho. Piddly. Orka. Oh my god. Orka inte gå till stan. Jo. To ZSL, London Zoo. This is... Köpte en regnponcho. Så vi var där typ en halvtimme. Och provade på säkert 100 par jeans. Jag kunde inte knappa dem. Och sen så kom hon ut med en regnponcho. Här visst. Väldigt värt. Oh my god, det här med fokuset. Nu går vi in här igen. Men vänta. Hon har då ångrat sig och ska köpa de guldiga byxorna ändå. Ja. Vi var ute dit och där 5 minuter och sen bara nej. Nu har hon köpt byxorna och nu har vi skickat in nu. Kolla vad fint. Oj. Och vi ska dra oss hemåt nu. Det ska jag. Eller jag ska. Vart en händelserik dag skulle jag säga. Visst. Ja, så hörs sen. Ja, okay. Kanske. London hörni. London. Jag dansar och dansar. Oh my god, de dansar. Sorry. Kan de sluta? Ja. Nej men, ses sen hörni. Vad bra fokus det blev nu då, jag suger på det här.